It was a little bit a conflictive guy. Not easy to manage. När han ställer höga krav på mig, min pappa, han sa till mig, du är ingenting förrän du blir något, typ ut i Europa. Han har inte förtroende för många, va? Det måste vara rätt ruskigt i den åldern, men man inte har någon som man kan vända sig till, va? Vi flyttade omkring rätt så mycket. På ett år kunde vi bo på två ställen. I know the very first match he played. I see him getting the ball on his foot, makes his movements with his big, strong body. The eyes were like fire. Han ska hitta sin plats i laget. Han är liksom inte stjärnan igen. Han tror att han är det. Jag har spelat bra helt enkelt. Jag har varit dålig så mycket stress. Och se så cool. Så kylig han är denna 18-åring. Zlatan Ibrahimovic, toppforwarden som alltså kommer att spela i Ajax. Jag säger till Zlatan, if you fuck me, I fuck you. Man saknar familjen, kompisar. Man saknar det man hade i Malmö. There is a big stadium, there are 60,000 people, and you have to show that you are worth 9 million fucking euros. It's not easy.